Du vet, förra gången jag var på Dreamhack så spelade jag en låt. Och gången innan det så spelade jag en låt. Jättekonstigt. Men är det någon som vet vilken låt som jag är mest känd för hittills? Ingen! Vad var det du sa, sa du? När vindarna viskar vad? Vill ni ha den? Och de funkar ju inte alltid som de ska, så jag står här och försöker prata med den här jävlar. Lilla snigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla snigel, akta dig, annars tar jag dig. En gång till! Lilla snigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla snigel, akta dig, annars tar jag dig. Eller om ska du ha mer låt? Jag kan inte det. Hoppsan sa, här kommer Pippi Långstrump, ja här kommer faktiskt jag. Mors lilla Olle i skogen gick. Nej, inte den låten. Klättra upp för tråd, ner för spola spinnen bort. Mycket bra, mycket bra. Ekorn satt i granen, skulle skada gotta. Då fick han så bråttom. Är det någon som kan det med MacBooks eller? Man trycker play. Kom hit. Tjena. Läget? Fan, jag har gått runt på den scenen i 8 år och har aldrig sagt hej till er. Tjena! Ska vi slå världsrekord i hallån nu? 3, 2, 1. Det är fan bra! Gött moves! En gång till! 3, 2, 1. Vad säger man när man går härifrån imorgon? 1, 2, 3. Precis!
det någon som har en ananas? Ja, vi kan ställa den här framme. Inga problem.